Varmt välkomna till andagsstunden här i Mockfjärds kyrka. Idag är det nionde söndagen efter trefaldighet. Temat, goda förvaltare. Låt oss be dagens bön. Barmhärtige Gud, du som anförtror ditt rike åt svaga människor, ge oss nåd att vilja det du vill och älska dig överallt på jorden så att vi tjänar dig av hela vårt hjärta genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Dagens text läser jag från Första Mosebokens första kapitel. Gud sade, jorden ska frambringa olika arter av levande varelser, boskap, kräldjur och vilda djur av olika arter. Och det blev så. Gud gjorde de olika arterna av vilda djur, boskap och markens kräldjur. Och Gud såg att det var gott. Gud sade, vi ska göra människor som är vår avbild lika oss. De ska härska över havets fiskar, himlens fåglar, boskapen, alla vilda djur och alla kräldjur som finns på jorden. Gud skapade människan till sin avbild, till Guds avbild skapade han henne. Som man och kvinna skapade han dem. Gud välsignade dem och sade till dem, var fruktsamma och föröka er, uppfyll jorden och lägg den under er. Härska över havets fiskar och himlens fåglar och över alla djur som myllrar på jorden. Gud sade, jag ger alla fröbärande örter på hela jorden. Jag ger er alla fröbärande örter på hela jorden och alla träd med frö i sin frukt. Detta skall ni ha att äta. Åt markens djur, åt himlens fåglar och åt dem som krälar på jorden, allt som har liv i sig, ger jag alla gröna örter att äta. Och det blev så. Gud såg att allt som han hade gjort var mycket gott. Det blev kväll och det blev morgon. Det var den sjätte dagen. Så fullbordades himlen och jorden och allt vad där finns. Den sjunde dagen hade Gud fullbordat sitt verk och han vilade på den sjunde dagen efter allt han hade gjort. Gud välsignade den sjunde dagen och gjorde den till en helig dag. Ty på den dagen vilade Gud sedan han utfört sitt skapelseverk. Så lyder Herrens ord. Texten var alltså ur den mäktiga, mystiska skapelseberättelsen. Vilken berättelse som har fascinerat oss människor genom årtusenden. Just nu är skapelsen i sommardräkt och skördetiden är nära. Generation efter generation har fått njuta av allt det vackra vi ser runt omkring oss. Texten påminner om oss om vårt ansvar för att även kommande generationer efter oss får se samma härliga natur som vi ser idag. Människan skapades sist. Ibland har han kallats, eller hon har kallats för skapelsens krona. Varför? Därför kanske att Gud skapade honom eller henne till sin avbild. Och enda skapade varelsen som har en levande själ. Människan är evighetsvarelse. Men framför allt vi människor är priset av Jesu försoning. Det var för vår skull då han kom ned till jorden och försonade allt. Där vi har brustit.
Även nu får du tro, dina synder förlåtna, i Jesu namn och blod. Amen. Vi sjunger nu ur psalm 201, första, andra och femte versen. Låt oss nu be så som Jesus har lärt oss att be. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn. Tillkomme ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vår dagliga bröd giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Tack emot Herrens välsignelse. Herre välsigne er och bevare er. Herre låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herre vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.